Jag ska ange beteckningen för klorisotopen som har 18 neutroner i kärnan. Jag tittar i tabellen hur klor har, hur många protoner som klor har. Och så ser jag vilka symbol klor har. Klor ser ut så där. Klor har 17 stycken protoner. Och här uppe ska då masstalet stå. Så masstal är ju detsamma som protonernas antal. Så lägger jag på neutronernas antal så får jag 35. Så här uppe ska det stå 35. Silverisotopen då, silver. Tittar jag i tabellen så ser beteckningen för silver ut så där, Ag. Och jag har 47 stycken. 7 stycken protoner. Och masstal då är då 47 adderat med 62. Och det här blir då 109 stycken i masstal som ska stå här uppe, 109. Så där, här har vi svaren i A och B.